Hej igen! Den här gången ska vi titta på hur vi importerar mer sprites och mer grafik till vårt projekt. Och vart man kan hitta det. Så då har jag tittat runt lite på internet och har hittat ett par sidor. Bland annat så finns det en som heter kenny.nl. Kenny kan man söka efter. Och han har en hel del gratis assets som man kan ladda. Han har också några stora paket som man kan betala pengar för. Men om man kollar lite, till exempel här borta, så har han en fin liten samling om man vill bygga en plattformare med karaktärer och hinder och bakgrunder och grejer. Sen finns det också en sida som heter opengameart.org. Och där jag sökte runt lite. Då hittade jag en som heter OpenGunder som vi kan använda nu när vi kollar runt lite och kan ha det som placeholder. Det är inte världens finaste, men den duger till oss. Och här är då filerna som man får ladda hem. Så det har jag gjort. Och då när jag gjorde det, då ligger den på mitt skrivbord. Fick jag hem den här filen. Som är en så kallad sprite sheet. Det är en bildfil som innehåller flera olika. Väldigt många olika. Bland annat här uppe har vi en animation för att springa. Så det är alla enskilda bildrutor i den animationen. Alla frames som man använder. Och det finns en massa andra animationer och poser och sådär. Det vi behöver göra dock är att om vi kollar igen så är det en färgad bakgrund här. Så då har jag tagit bort den färgade bakgrunden och gjort en version som är transparent på springanimationen här. Så den kan vi dra in i vårt projekt. Då tar vi tag i den och drar den till våra assets. Så kan vi maximera den. Och så flyttar vi den till sprites där den ska ligga. Då ligger den här bredvid vår gamla square. Och så kan vi kolla lite på inställningarna. Vi kan börja med att ändra filtret till point så att det blir skarpt och true color och apply. Sen innehåller den här filen många enskilda bilder som vi vill använda. Då måste vi dela upp dem. Och då ändrar vi här på sprite mode från single till multiple. Då ser vi att den innehåller flera bilder. Och sen trycker vi på sprite editor och apply. Ja, och då möts vi av den här inzoomade bilden med alla våra enskilda frames i. Då vill vi dela upp den här i 8 delar, lika stora. Och då finns det olika alternativ. Man kan ha automatic eller cell size när man skriver in själv hur breda de ska vara. Och cell count när man bara delar upp den ett visst antal. Det vi vill göra. Tyvärr så är de här lite olika breda. För den här har han ju benet långt bak på och här står han mer rakt upp. Så kör vi automatic så kommer vi få olika bredd på dem. Och vi vill gärna ha samma bredd på allihopa. Så jag tror att vi får köra en cell size. Och då hade han i sin sprite sheet skrivit att de ska vara 50 x 50. Och pivotpunkten är förval till center brukar den vara. Då hamnar pivotpunkten här vart nollpunkten på bilden blir. Så är pivotpunkten på center så kommer den hamna här i någonstans. Mitt i. Och det är ju inte exakt vad vi vill ha. Vi vill ha att pivotpunkten är nere vid fötterna. Så att när vi ställer in den så kan den ställa sig på marken direkt. Om vi nollar den så hamnar den på marken. Så vi väljer att den ska vara på bottom istället. Vi testar att köra en cell size 50-50. Och så trycker vi på slice och kollar vad vi får. Då har den delat upp. Och de har hamnat lite fel, tyvärr. Så vi kan flytta runt. Och här, jämna till. Centrera. Den sista behöver vara ända där någonstans.
kolla på vart centrum av huvudet är. Och så sätter jag mitten där. Det blir något sånt här. Där, jag är ganska nöjd. Och då ser man att när man markerar en sån här bild, då får man upp information här. Hur bred den är och hur hög den är och vilken position den har på bilden och borders och pivotpunkten. Och sen kan man döpa om den då om man vill ha ett specifikt namn för just den bilden. Men här vet jag att det är en springanimation och de kommer i rätt ordning, så den här heter 0. Vi börjar räkna på 0 alltid. Så 1 och ända upp till 7. Och då kan vi applya här uppe. Och efter det kan man stänga fönstret. Ja, och det vi har då är den här filen som vi har arbetat med. Att den är uppdelad i 8 stycken separata sprites som vi kan bygga en animation av. Vi kan också importera ur ett par till. En när han står still och en när han hoppar. Och då kan vi markera båda dem, stand och jump, och säga att de är point och crew color och apply. Och de här är varsin enskild bild, så de här är bra som de är. Då vill vi ersätta den här fina rosa fyrkanten vi har haft som player med den när vi står still, kan vi säga. Så vi markerar våran player. Och då står det sprite, square. Det är den vi har använt. Så vi testar att dra stand dit. Då har vi våran karaktär inne. Och då måste vi ändra färgen. Nu har vi ändrat färgen här så den är lite rosa tonad. Vi drar den till vit bara. Så vi får vanliga. Det som händer nu dock är att om vi kollar i spelscenen här nere i game view, så är våran robot eller soldat eller vad det nu är extremt liten. Och det är lite jobbigt. Så vi kan markera den stand. Och så står det pixels per unit. Det är hur stor den här spriten är i förhållande till resten av spelet. Och vi ändrar den, jag har testat att 42 blir ganska bra. Vi skriver 42 där istället och applyar. Då ser vi att då vart den större inne i scenen. Och då är det viktigt att eftersom de här andra är lika stora från början så markerar vi båda de två och sätter dem också till 42 och applyar. Så nu kommer alla de här spritesen när vi använder dem vara lika stora. Spelar vi nu. Så har vi en moonwalkande soldat här. En sak som inte stämmer riktigt nu längre, om vi kollar på player, då ser vi att den här box collidern vi hade förut, dels är den lite för liten och sen stämmer det inte riktigt överens med hur karaktären ser ut. Så vi kan editera den lite. Då kan man trycka på under inspectorn och box collidern här. Så finns det en edit collider knapp. Den kan vi trycka på. Och då kan man ta tag i de här kanterna. Ibland. Det är väldigt pilligt. Man drar i fyrkanterna. Man har lärt mig något. Så vi kan säga att vi vill att våran collider ska täcka så där mycket någonting. Och sen är det en bra idé att, då kan vi stänga av edits där. Sen är det en ganska bra idé att sätta en rund collider nere vid fötterna. Om vi har kanter och grejer som den kan fastna på, då blir det enklare för spelaren att liksom glida upp över kanten och sådär. Så vi lägger till en komponent, en circle collider 2D. Och då får vi en jättestor cirkel här över hela. Det behöver vi inte ha. Så vi kan ta radius här nere och dra ner den ganska ordentligt. Och sen kan vi ändra offset i y-axel, alltså uppåt och neråt, och sätta den så att den precis täcker fötterna, eller slutar där fötterna slutar. Då har vi fått en liten rundning här nere.
Och eftersom våran rigid body är frusen i Z-rotation så kan den inte välta. Den kommer stå upp ändå. Då spelar vi nu. Så stämmer våran collider bättre överens med hur spriten ser ut. Möjligt att man vill att den ska täcka vapnet också. Tolkningsfråga. Då ska vi testa att ge honom den här animationen. Springanimationen här. Det enklaste sättet att göra det är att markera alla frames som ingår i animationen. Jag håller in i shift, jag markerar den första och så håller jag in i shift och markerar den sista. Då får jag på. Sen drar jag dem in i scenen. Det bör inte vara två, jag kan släppa den där. Och då skapar den en ny animation automatiskt. Och den kan vi spara. Nu hamnar den i sprites-mappen här. Men vi vill lägga den i en ny mapp. Så vi kan göra en ny mapp här. Och kalla den för animations. Och sen döper vi den till någonting som vi vet vad den gör. Till exempel player run. Och spara. Då kan vi kolla i våra animations. Då har vi här player run animationen. Och den ovanför är en controller. En animationscontroller. Det är de vi använder för att bestämma när vi ska spela animationer och sådär. Så det ska vi göra nu. Nu när vi har gjort den här animationen, då kan vi ta bort den ur scenen. Så det är bara att delita den. Sen markerar vi vår player. Och ger den en komponent. Och vill man använda animationer så behöver det finnas en animator. Inte animation, utan animator. Så där lägger vi till. Då kan vi stänga ett försök så vi ser någonting. Vi kan stänga våra colliders. Så här är animator. Och då behöver den en controller, står det här. Finns det en lucka för. Då drar vi in våran controller dit. Då vill vi kunna spela upp den här player run animationen. Då måste vi öppna ett fönster. Så vi kan antingen, jag brukar lägga den här uppe, då kan man klicka här på fliken och trycka add tab. Eller så kan man trycka window och öppna animator fönstret. För det är den vi vill använda just nu. Öppna den, då hamnar den här bredvid. Så det vi har nu. Så här, animation är uppbyggd så här. Att det är en entry och exit. De behöver inte bry oss så mycket om. Och sen finns det en som heter AnyState. Det betyder att vi kan koppla den till och från vad som helst. Sen har vi då en animation just nu. Player run. Och den är orange. För att den är default. Vilket innebär att om vi spelar nu. Och tittar på våran karaktär. Så springer den. Och det är inte exakt vad vi vill ha. Så då kan vi högerklicka här. Och ta create state empty. Då får vi ett nytt state som är grått. Vi kan döpa den till stand. Och sen högerklickar vi på den. Och säger set as layer default state. Då är den orange. Och då om vi spelar så står vi still. Och då ser vi att den kör här. Det finns ju ingen animation utan det är bara en frame, men den kör här. Då vill vi kunna i koden koppla från stand till run. När vi vill säga åt spelaren att nu är vi ute och springer och då ska vi spela upp den animationen. Så om vi kollar på vår player. Då har vi den här nya komponenten animator. Då vill vi använda den i koden. Så då kan vi öppna vårt script. Player script. Och så ska vi hitta den komponenten.
med lite tålamod och så. Ja, då är vi inne i vårt player script. Och då kan vi här efter rigid body passar det bra att lägga animatorn också. Så det är en private animator. Nu har jag tappat stavningen helt. Och jag brukar döpa den till anim. Enkelt att komma ihåg. Och då måste vi snart hitta den här referensen på våran player. Så då skriver jag att anim är lika med ett component animator parenteser och semikolon. Då har vi hittat vår animator och vi kan använda den i koden. Går vi tillbaka in i Unity och tittar så finns det en flik här uppe, Preview Layers. Det är animationslager, det är inte samma lager som vi hade förut på objekten utan det här är andra saker. Så finns det parametrar. Och då kan man trycka på lilla plusset här. Och där finns det float, int, bool och trigger. Och här när vi springer så vill vi nog ha en bool bara som säger att det är sant eller falskt att vi springer. Så vi skapar en bool som vi döper till running. Då har vi en parameter, en bool här vi kan använda i koden. Om vi då vill ha en koppling mellan att vi står still och att vi springer så högerklickar vi på den animationen och väljer make transition. Då får vi en pil som man kan koppla lite vad vi vill. Men vi vill koppla mellan stand och run. Så vi drar ner hit och så trycker vi. Då har vi en koppling däremellan. Och trycker man då på pilen på kopplingen, då finns det inställningar att göra här. Conditions kollar vi på. Den är empty just nu. Trycker vi plus. Då får vi våran bool som vi skapade här uppe till vänster under parametrarna. Och då har vi en bool som säger om running är true, då ska vi göra en förflyttning ner till run-animationen. Det är ju rätt. Och så vill vi kunna komma tillbaka också om vi ska stå still. Så då trycker vi på run och högerklickar och gör en transition tillbaka upp till stand. Då får vi en pil till det. Då väljer vi den pilen. Och väljer conditions plus om running är false, då vill vi gå tillbaka dit. Och här kan man ändra hur snabbt kopplingen fram och tillbaka ska gå, om den ska gå på en gång eller om det ska spela klart hela animationen eller så. Det kan vi kolla hur det fungerar. Så nu går vi in i skriptet igen. Då kollar vi. Vad har vi kan använda för att kolla om vi är ute och springer? Till exempel den här i fixed update, den här move. Som vi kollar om spelaren trycker vänster och höger. Så vi tar och kollar där. Vi kan fortsätta under till här. Då gör vi en if. Och så säger vi om move är större än eller lika med. Och så väljer vi något lågt värde, 0,1 f. Och så öppnar vi ett block. Då säger vi anim. Alltså vår animator som vi hämtade här uppe. Punkt. Set. Bool. Det betyder alltså att vi vill sätta en bool vi har till true eller false. Och den boolen vi skapade inne i animatorn där heter ju running. Så då skriver vi running. Och här är det viktigt att man stavar rätt. Exakt. Att man stavar likadant som man gjorde inne i Unity. Och då ska vi säga att om den är större än 0,1 då säger vi att running är true. Och så kan vi köra en else.
om den inte är större än 0,1 så är det false. Men där stämmer ju inte exakt, eftersom större än 0 blir den ju bara när vi springer åt höger, eftersom höger är plus i axis värde. Så det kan vi säga om move är större än eller lika med 0,1 eller, då använder vi de här, om move är mindre än eller lika med minus 0,1. Då har vi kollat åt båda hållen, om vi springer åt höger eller vänster. Så sparar vi den här och kollar Unity. Ja, då har jag upptäckt ett litet problem. Att på stand, om vi kollar på editorn, på den spriten, så satte vi vår pivotpunkt. Den sitter i mitten. Jag har inte satt den överhuvudtaget. Den vill vara på botten. Och så vill vi applya. Och även på run kan vi gå in på editorn och markera en fil, och här har vi rätt. Så här är den på botten allihopa. Då kommer vi nog ha flyttat spriten. Så vi går in och spelar. Då ser vi att då hamnar den här är nu pivotpunkten, men den har hamnat i mitten på våran spelare. Så då får vi gå in på player. Och då får vi flytta runt lite där. Nu ser vi inte våra colliders, så vi får öppna dem i inspectorn. Och då ser vi att här har vi våra colliders och 0-punkten på spelaren. Men då har ju spriten hamnat där uppe. Då vill vi flytta spriten. Eller alternativt collidersen. Så vi kan flytta colliders. Då tar vi offset i y-värld. Dra upp den. Det där ska vara. Och även cirkelcollidern då. Så att de hamnar rätt. Där någonstans. Och spelar vi nu. Så landar vi på marken. Och om vi springer så tar det en stund. Och det tar en stund innan den slutar också. Då får vi kolla i animation. Och våra övergångar här mellan de två. Då kan vi bocka ur has exit time. Och även åt andra hållet. Och här har vi ett litet diagram över de här förändringarna. Och då finns det små pilar uppe i tidslinjen här. Som vi kan ta tag i. Och så kan vi flytta den så att den blir precis rakt ovanför. För att få övergången så snabb som möjligt. Så spelar vi nu. Och springer. Då börjar vi springa på en gång. Och stanna på en gång. Och så kan vi moonwalka tillbaka. Nu ser jag också att vi behöver flytta på våran markera playern. Då är ju ground checken också fel. Så den får vi ta tag i. Och så sätter vi den vid fötterna. Där. Nu börjar det rikta någonting. Där tar vi och sparar. Då ska vi kolla på en sak till i den här videon. Vi vill ju antagligen inte att vi backar moonwalkar baklänges när vi går åt vänster. Utan att spelaren faktiskt vänder sig om och tittar åt vänster. Då om vi kollar på player. Och så kollar vi på skalan på x-axeln. Då kan vi dels dra den åt höger för att göra den tjock. Och dra ut den åt vänster och liksom bredda ut den. Men drar vi åt vänster istället, ner under det, då blir den först väldigt smal. Och sen på 0 så blir det ingenting kvar. Men fortsätter vi till minus, då har vi spegelvänten. Fortsätter vi hela vägen till minus 1, så har vi en spegelvänd spelare. Och plus 1, så är det den vanliga. Det här kan vi använda. Oj, 1 ska vi. För att vända på oss när vi går åt vänster.
Så vi kollar det i vårt script. Vi kan ta efter här. Efter vår animation i fixed update också. I Visual Studio och antagligen i Monodevelop också så kan man kollapsa ihop metoder om man tycker att det blir för mycket text. Så vi kan stänga vår startmetod här. Då får man 3 punkter eftersom det visar att det finns mer där. Och så kan vi stänga vår update. Och så får vi mer överblick. Nu har vi bara fixed update uppe här. Men då vill vi ändra skalan. När vi går åt vänster vill vi att skalan ska vara mindre. Den ska vara -1. Så då kan vi göra en liten if move, som är våran vänster-höger check hela tiden. Om move är större än 0, då vill vi göra någonting. Då kan vi skriva transform.local scale, alltså objektets skala. Vi kan sätta den till en ny, och den behöver vara vektor 3, för vi vill ha x, y och z. Och när move är större än 0, då är vi på väg åt höger. Då vill vi att det ska vara 1 i x och y och z ska ju alltid vara 1. Så där har vi sagt att när vi går åt höger så ska vår skala på alla axlarna vara 1. Alltså vi ska inte ändra någonting. Men vi kan skriva en till if här nere. If move är mindre än 0. Alltså om vi är på väg åt vänster. Då tar vi transform.local scale lika med ny vektor 3. Och då säger vi -1 på x-axeln. Och sen 1 och 1 på y och z. Avslutar med semikolon. Och sparar. Så nu, om vi går in i vårt spel och testar. Om vi går åt höger så händer ingenting. Går vi åt vänster, då är skalan. Då kan vi kolla på spelarens skala. Här uppe i inspektorn under transform. Scale på x. Då är den -1. Går vi åt höger så är den 1. Så då har vi en spelare som kan springa åt både vänster och höger. Och det räcker för den här videon. Vi ses i nästa.